allihopa! Och här sitter Lea och jag. Idag tänkte jag visa mina slimes, alla mina slimes som jag har gjort. Så här är Lea. Hon går i min klass. Så att jag ska sova över. Ja, vi kanske kommer filma det också. Så jag kommer typ bara en liten dag med oss. Fast klockan är ändå ganska mycket. Ja. Kanske bara, för när jag ringde var klockan 5. Men i alla fall, vi kanske kommer filma då. Men let's go to the video. Så här är slimet. Det första. Ja, det är en jättebra förpackning som jag köpte på Dollar Store. Så att om nu var det bakgrunden så är min syster. Va? Ja, där är det. Så vi kommer få se när jag fixar det här. Ja, den har ju ett stativ. Det första ser ut som det är glitterslime. Det var inte mitt första slime, men det var nästan. Det är glittrigt. Först var det svart på det här slimet. Och sen färgades det av glittret. Så det blev typ, det var rött glitter och så blev den typ brun typ. Eller grå. Jättefin. Lite kladdig när man håller på med den fast den liksom ändå inte. Den är kladdig fast, jag menar sticky fast den inte. Och nu vad vi tittar på ibland så är det vår syster. Vi bara Och nu är hon bakom oss så att vi kan titta in framför oss. Fram. Nej, sluta! Okej, så det var då slimet. Alltså, vi ses sen. Eller snart. Så här har vi ett annat slime. Vi kallar det för bubbelslime. Eller hon gör det. Ja, för det här är ett orange. Och här är ett bubbelslime då. Jag köpte egentligen. Är det inte blått? Jag fick ett blått namn. Ja, och de är sista kedjor som går sönder här. Ja. Och de, men Agnes, gå! Jag kallar det för bubbelslime. Det är så himla bubbligt. Så förlåt innan den delen då var min syster. Så vi tar nästa slime. Och man kan forma dem jättebra. De kan bli jättebra former. Så vi ses i nästa. Eller i nästa slime. Klipp. Det här har jag också köpt. Alltså det är egentligen 3 slime. Det här har jag, men jag har egentligen 3 slime här. Men jag blandade ihop dem. Jag antog det. Antog? Eller antag. Eller ja. Jag förstod det. Oj. Det blir liksom så att jag hade... Oj, det är jättehårt. Ja, men det är som riktigt slime typ. Fast det är ganska stretchigt ändå. Mitt slime är inte så här stretchigt. Det går ju inte att stretcha ut. Men titta, ja, så den luktar glittrig. Den här börjar lukta äcklig. Den luktade jättegott förut, jag lovar. Mina händer blir helt glittriga. Förlåt för det. Det var bara lite slime så lät. Om man ser lite att det glittrar om mina fingrar. Det är för att allt. Jag älskar de här. Jag har ett varsitt slime. Det där är lite jag vet sticky. inte hur det här ser ut. Det är gult och lite sticky. Det är ganska sticky. Då får du ta den här för jag vill inte få stickiga händer. Okej, då fick jag den här. Jag vet inte hur den. Titta på den. Helt blå. Okej, det här gula slimet är inte bra längre. Gå. Här har ni till slime. Ja, det här var jättestretchigt och fint. Nej, nästa gå nu. Det var min syster. Gå! Nej, men ja. Jag tror att det här är köpt. Nej, det jag gjort. Det har ni inte köpt. Så Vi behöver inte pausa nu den här gången. nej. Oh my god, det känns så skönt att pilla på detta slime. Sen har vi det här kluddslime som min syster gjorde nyss. Nu får vi byta, jag vill känna på det där. Okej. Det här slimet. Först var det ett vanligt svart slime. Som det första vi tog, tror jag. Nej, det var det inte. Först var det här. Den här var jättedåligt svart slime. Nej, alltså jag menar den här. Den var väl svart innan. Ja, men den här Den här var inte så stretchy. Först var den här mycket mindre. Eller det var ett annat slime. Det här var en annan slime egentligen. Ni tycker att det är konstigt. Jag säger att den här var ett annat slime. Egentligen. Ja. Nu det är konstigt. Nu ska jag säga varför jag säger så. För att den var vanligt. Tråkigt. Det är jättetråkigt slime. Och väldigt hårt.
Och sen var det ett annat slime som var ungefär som den här. Alltså. Det luktar som en prutt. Men det var typ som den här fast inte lika bra. Och då blandade jag ihop de två slimen. Så då blev det mycket bättre. Det är därför jag menar att det är det jag menar. Ska vi se om det här är stretchigt och göra så här? Jag vill göra det jättestort. Okej, men... Ansiktsmask. Använder du ansiktsmask till det där? Ja. Och sen har vi då Men den där vita är stenhårt. Jag har inte använt det på skitlänge. Så testa och den kommer vara skithård den där vita. Oj, den funkar inte. Ja, ska vi se. It's the meanest Ja, den är skitkladdig. Liv, vad håller du på? Okej, inte så jättekladdig längre. Den har börjat bli lite bättre nu. Det rosa slimet är best friend slime egentligen. Från min bästa kompis och min. Den där vita var också ett best friend slime. Det var jättebra först. Men det torkade. Och när man ser vad de håller på med. Oj, jävlar vad jag pruttar. Hörde du inte bara? Så tycker du att det pruttar? Ja, men hörde du inte hur det Jo, jag tycker inte att det pruttar då. Whatever. Så, Du säger bara whatever. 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 Jag kan inte prata så bra engelska. Hon är bättre på mig än mig, menar jag. Ja, men i alla fall, tack för att ni tittade på den här videon. Så ses vi i nästa! Vänta. Likea och, vet det, Prenumerera. och prenumerera. Så kanske vi gör en till. Hejdå! Förresten, vi skulle göra en till video när vi skulle typ sova och Och sen kanske jag med Pet Shop. jag vet inte. Kanske. Vet inte. Kanske. Så Hejdå!